Då är det så här att jag är bakis som fan. Och vad gör man när man är bakis? Jo, man köper grejer. Jag ska köpa en vattenskoter. Det ska bli så jävla gött med en vattenskoter, tror jag. Och för att kunna köpa en skoter så måste man ha med sig här pengar. Så det har jag gjort. Jag har rånat en jävel. Min knarklangare som bor i stan som jag gick in. Tog upp nian. Smack, smack! Två snabba i låret. Ja, vi glider Mersa. Mercedes AMG. Ska vi till Arvika och köpa en moped? Yeah, alright! Alright! Bam! Bam, bam, bam! Alright! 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 Så vi tog gas! Alright! Alright, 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 alright! Vad fan är det jävla... Åh, det är kallt i vattnet. Och jag kan ju ingenting av sån här skit. Hur man har på. Oj, oj. Vad fan går han direkt? Oh, oh, oh. Jävlar vad Damn. Det var det roligaste jag gjort i hela mitt liv nästan. Fan vad roligt.